Hej. Hej. Jag heter Isabelle och jag ska sjunga Follow Me för er. Okej. Michael Cracker. Kör igång. Då ska vi bara köra. I'm not worried about the ring you wear, 'cause as long as no one knows, then nobody can care. You're feeling guilty and I'm well aware, but you don't look ashamed, baby, I'm not scared. I'm singing, follow me, everything is alright. I'll be the one who tuck you in at night. And if you wanna leave, I can guarantee you won't find nobody. Ursäkta, tack, tack. Får jag fråga dig, går du i skolan eller vad studerar du? Jag studerar. Vad studerar du? Jag studerar i Småland och jag läser till kock. Du läser till kock? Då, jag skulle vilja säga så här. Du kan absolut fortsätta sjunga. Men att sjunga som karriär är inte din grej med stort utropstecken. Nej. Fortsätt och gör någonting absolut helt annat än att lägga din tid på att bli musiker och sjunga. Gnola till grytan. That's it. Så blir det. Tack, tack. Tack.